God kväll på er kära tittare. Idag ska vi titta på lite roliga inslag som jag gjorde för väldigt, väldigt länge sedan. Det är en och annan godbit som är inte jätteny men ganska, och vissa är från 2007. Välkomna till mitt program. Ja, vad gillar ni min nya mobil? Tyvärr så kan jag inte skicka några ringsignaler för jag har bara en enda. Hej, mitt namn är Gustav Lagersås. Jag vet att jag har ett väldigt ovanligt namn. Men mina föräldrar var kockar. De bodde i Jugoslavien. Och varför jag har en konstig dialekt, det är för jag kommer från Finland från början. Vi spinner vidare i programmet. Jag tänkte jag skulle berätta lite för er hur länge jag har spelat då. Ja, det är cirka 30 år. Jag spelar då ibland keyboard och lite gitarr. Sitter och klinkar ibland både akustisk och el. Så har det varit ett tag nu. Jag gillar inte ditt program, det suger. Hej på er! Nu kommer det lite mer roliga inslag. Så please enjoy! Tjenare och välkomna till det här lilla programmet med Gry. Ja, idag ska vi snacka lite grann om varför vi är här på jorden och såna här saker. Så idag ska vi bli lite djupa faktiskt. Ja, det är ju så här då att jag tror att vi går här som lärlingar. Här på jorden. För att vi ska lära oss saker. Så när vi sen slussas vidare. Som vissa då som är dumma. De kommer väl säkert att hamna. Ja, de hamnar på ett varmt ställe. Och bränns i elden som somliga tror. Jag vet inte riktigt hur det här kommer att bli. Men jag tror i alla fall att. Att så är det nog, va. Och nej, det är många som säger att de som är dumma, de kommer att brännas i elden och de andra kommer att komma till ett trevligt ställe. Vissa säger paradis. Man kanske kan jämföra det med någon slags sån här paradisö. Där kommer allting att vara bra. Det kommer inte att finnas någon ondska, inga orättvisor, inga sådana saker. Sen kan jag också tänka mig så här att vi kanske kan få en andra chans. Att vi säger om vi sköter oss väldigt bra när vi har kommit upp till han som vi genom pärleporten, när vi har gått igenom pärleporten, va? Ja, vissa kan ju tro att det är så. Jag vet inte säkert, men jag har mina små funderingar. Ja, då kanske vi får en andra chans att komma tillbaka till jorden igen och visa att vi kan sköta oss. Om vi till exempel inte har skött oss bra
och varit lite skurkaktiga och sådär som vissa kan vara, va? Kanske har snott saker. Men själv är jag ganska snäll, så jag gör inga sådana saker. Jag dricker inte en stark öl, jag dricker inte öl, jag dricker inte sprit, jag röker inte. Jag är en hel absolutist kan man säga. Det är jag.